Vi har haft en ganska svag utveckling första kvartalet i Abilia. Den är koncentrerad till den svenska marknaden. Och faktum är då väldigt koncentrerad till en produktgrupp egentligen. Och vi bär med oss en del av det som vi pratade om senast i samband med Q4. En dålig marknadsintroduktion av en ny produkt. Och egentligen produktväxling som vi pratar om då, från en generation till en annan. Vi ser en viss stabilisering. Organisationen har jobbat väldigt hårt. Vi tror att vi kommer att se en betydligt stabilare utveckling på den produktgruppen framåt. Så att vi i dagsläget känns det som vi har jobbat igenom den värsta fasen. På USA och Abilia Senior så har vi på lång sikt har vi väldigt stora förväntningar. Senior var ju något som vi så att säga introducerade egentligen under förra året, under hela förra året, och väldigt mycket intresse, medialt intresse och även intresse från politiker etc. Nu är ju, växlar vi över ett läge där intresse ska gå från bara nyfiket intresse till försäljning. Och vi ser att det tar fart och som vi har kommenterat tidigare, vi börjar primärt i Norge. Och vi har ett antal kommuner i Norge som är väldigt intresserade av att börja med sina pilotprojekt, gör vidare beställningar. Det finns i någon mening en väldigt, väldigt, väldigt stor potential för produkten och konceptet. Sen är det också viktigt att ha med sig att det är klart att det är många som är på den marknaden. Det är många som känner till storleken på marknaden och det är en lite komplexare situation där man ska inte bara så att säga adressera ett produktbehov. Där man ska också koppla in tjänster och liknande. Så att vi ser på sikt väldigt stor potential men vi är fortfarande i en introduktionsfas då. Om vi glider över till USA så kan vi bara konstatera att summa kardemumma är en väldigt stor hjälpmedelsmarknad och en väldigt stor del av den hjälpmedelsmarknaden går mot veteranerna, alltså krigsskadade i princip. Och det finns ett bra reimbursement-system, man får bra hjälpmedel, man vill gärna ha det bästa. Man vill ta hand om de här människorna. Potentialen är väldigt, väldigt stor. Det vi gör nu är ju i princip en marknadsintroduktion tillsammans med våran partner där borta. Vi börjar få initiala beställningar. Vi har både så att säga till som demo-ex ute på motsvarande hjälpmedelscentraler men även till slutkund. Så att lite samma läge där. Det är fortfarande introduktionsfas men väldigt stor potential på sikt. Det vi ser i Unimed liksom primärt driver tillväxten då, det är att vi har en produkt inom läkemedelssidan, vår kontraktstillverkning, kontraktsutvecklingssida som går väldigt, väldigt starkt, som genomgår en större så att säga, marknadsintroduktion i Europa. Det driver på tillväxten. Sen så kan vi konstatera att vårt andra ben, apoteksservice, fanns ju i princip knappt vid den här tidpunkten förra året och där har vi fått upp volymerna och växer månad till månad stadigt. Men det är fortfarande en mindre del av verksamheten. Men de två faktorerna driver både egentligen lönsamhet och tillväxt. Och framförallt så driver apoteksservice-sidan lönsamheten. Om vi jämför med kvartalsrapporten då, så är det två saker då som har hänt. Dels har vi gjort ett antal försäljningar. Vi har sålt iväg fastighet som kommer att minska nettoskulden med 7 miljoner storleksordningen. Vi har sålt iväg en produkt i Unimedic. Vi har sålt de aktierna som vi fick som dellikvid i samband med IM-försäljningen. Så summa kardemumma av det så är det storleksordningen 14 miljoner kontant. Andra delen av det är ju att den period som vi har varit igenom, alltså maj till och med juni, är en period där vi bygger upp rörelsekapital och det ser vi också framförallt då ett bolag som Unimedic som jämförelsevis hade ungefär 50% högre omsättning. Så att vi hade ett väldigt stort rörelsekapital i samband med sista juli. Och det kommer komma ner, vi kommer gå in i mera så att säga, den normala fasen nu under hösten och om mönstret håller i sig från tidigare år så kommer vi att se en förbättring av kassan också rent rörelsemässigt. Om vi tittar på nuläget för förvärv och eventuella exits så ser vi att det är klart att omvärlden präglas av
oro allmänt sett, och det är väldigt svårt att egentligen kunna bortse från det. Samtidigt så är ju branschen som vi verkar i ganska stabil i grunden. Så det kommer ut en hel del bolag och vi har löpande kontakt med ett antal. Prisnivåerna fullständigt rimliga. Finansieringen finns fortfarande på plats för den här typen av ganska små förvärv som vi gör. Vi ser på exitmarknaden också ganska hög aktivitet då, speciellt när man pratar om de här mindre segmenten då. Så att det finns ingenting där som egentligen är oroväckande. Det som vi ser, som man kan skönja lite grann, det är ju att belåningsstorleken, alltså själva andelen lån i nya förvärv och i samband med att vi gör exit, har gått ner. Inte något dramatiskt, men ändå en markant skillnad. Tittar vi framåt så vi letar ju typiskt sett bolag som är något större än 50 miljoner men mindre än 100. Och det är fortfarande det segmentet där vi ser mest intressanta case idag.